hittat en ny modell av tömmerstation. Vi har redan stannat vid en som var vinklat 90 grader mot där man parkerar bilen och där vagnen var förstörd. Men inne i luckan där, Per kanske kan öppna. Kanske. Så finns det en vagn man kan dra ut. Det verkar vara lite mer fungerande här. Så nu ska vi se om vi kan få tömt både toan och gråvattnet i den där. Jag tycker det här med vagnarna är lite sådär. För det första så det blir väldigt grisigt. Slangarna är sällan bra. Och man ska ha under dem under den här låga stosen. Ja, här fanns det vatten då för att skölja toakassetten. Och vi lyckades rycka in vagnen under här. Och man tömmer även toan i samma vagnen. Det rann undan ganska bra faktiskt. Här borta finns det både sopsortering och vanliga sopor och sen finns det vatten på andra sidan av den här bun. Då fanns det en liten ställplats här borta också där det även står husvagnar. Just nu är vi i Finnsnäs, sista stopp innan vi åker ut på Senja. Ja, vi passar ju på att fylla lite vatten också. Med vår egna slang såklart. Men kan vi inte, alltså även om vi fick tömt och fyllt nu kan vi inte bara komma överens om det här med tömningsvagnar, det är en jävla skit. Alltså ofta så är slangarna styva och bökiga. Vagnarna är för höga och hjulen går inte åt alla möjliga håll. De går inte under. Ja, det är mycket fel med tömningsvagnar faktiskt. Jag tror jag har varit med om någon tömningsvagn som har funkat riktigt bra och sådär. Men oftast det rinner undan dåligt och nej jag vet inte. Jag gillar inte tömningsvagnar men som sagt vi fick gjort det vi skulle idag. Berätta gärna vad ni tycker om tömningsvagnar, om ni har varit med om någon som har varit bra eller dålig i kommentarerna. Kan vi så vitt ana bron över till Senja. Det är en tunnel som är stängt norr på Senja nu så man kan inte åka nationell turistväg och runda norrändan av ön. Men vi ska se hur mycket vi får sett i alla fall. Men vi börjar med att åka tvärs över ön till västkusten. Nu har vi parkerat i hamn på Senja. Det verkar vara ett sånt här ställe där man hyr lägenheter och hotellrum. Receptionen är i Vita huset där borta, men fick gå bort och betala eller använda appen Go Marina
funkar på några ställen. Både i Norge och Sverige som jag vet om. 280 kronor. Så det är ganska... För att stå på en parkering. Och där de uppmanar till att man ska parkera så många som möjligt får plats. Men ja, vi kände att det här blir lagom för idag, så nu ska vi ta en fika och slappa lite. Ja, nu har det börjat bli kväll, men jag har stått parkerat här i hamn i Senja idag och det är kanske ingen plats jag skulle rekommendera direkt. Kanske om ni kommer sent och behöver ett ställe att sova. Men vi hade kört ett par timmar och vi behövde jobba lite och sådär, så att det var läge för oss att stanna här. Det verkar finnas lite utflykter. Restaurang på hotellet där borta också. Mycket lokal mat. Härliga vyer och fint väder har vi. Men som sagt, vi har suttit och jobbat den mesta dagen. Det blir kanske en liten kvällspromenad eller en morgonpromenad imorgon, vi får se. God morgon. God morgon. Vi åkte ut till Senja igår och vi har inte researchat Senja så mycket. Vi har bara hört att det är fint här. Ja. Just nu så är det så att det är en väg som är stängt på grund av vägarbeten. Så man kan inte åka liksom rundan runt norrdelen av ön. Nej, det går inte. Så vi bestämde oss, vi åker över till västsidan. Och sen åker vi norrut och söderut och tillbaka igen. Och sen kanske söderut och tillbaka igen. Lite så tänkte vi då. Fram och tillbaka. Det blev så här på Senja också. Ja. Och sen när vi kom hit så var det väl inte så jättebusy. Nej. Men vi kände att vi stannar här i alla fall. Och sen var det jättebusy. Ja. Igår kväll, ja. Ja, det var så mycket bilar och husbilar och det var trångt. Men till slut så har vi varit 2 bilar som har stått här i natt. Ja. Men ingen plats. Alltså, ja, det var ingen sån här wow-plats där. Det var det inte, nej. Det är jättefina vyer. Ja då. Och det är ett trevligt område. Fina vyer har vi överallt egentligen. Ja. Men det är väl här så att men nu åker vi vidare. Det gör vi. Men innan vi åker så tänkte jag också att vi måste tacka för alla fina, trevliga kommentarer och tips vi får på Instagram och på blogg. Alltså vi blir nästan rörda när vi sitter och läser ibland över hur snälla och trevliga och fina kommentarer som ni lämnar. Fantastiskt. Många tipsen får vi notera till nästa år då, för att filmerna visas ofta. Vi säger kanske att vi ska åka vidare någonstans och sen visas ju den här, eller kommer filmerna när vi redan är på det stället eller har rest vidare från det också. Ja. Det är lite fördröjning. Det är lite fördröjning på filmerna, så att många tips får vi notera. Men alltså det här är inte sista gången vi åker hit. Nej. Eller åker norrut. Nej. Det är våran cup of tea där. Ja, verkligen. Så då har vi rutten klar till nästa gång. Vi följer alla era trevliga tips. Ja. Ja, nej, men så stort tack. Fortsätt skriv kommentarer och lämna tips och berätta vad ni tycker om våra filmer och om ni har varit på platserna och ställ frågor om allt möjligt. Det är kul läsning. Verkligen. Ja, nej men alltså verkligen. Ja. Så, och så tänkte vi berätta en sak till också. Igår så la vi till undertexter på filmen från Kirkenes. Jajamän. Både på svenska och engelska. Och det var väl ett litet prov, men vi tänker oss att framöver så ska vi försöka lägga till undertexter på alla filmer. Det här var väl lite experiment. Ja, så vi vet inte, jag tror inte det kommer att komma från start på den här filmen, men det kommer nog på den här också. Jag kan säga att det är ett jäkla jobb. Ja, det är det. Men det är inte jag som gör det. Nej, men vi har ganska mycket följare, särskilt på Instagram, som inte kommer från Sverige och sådär. Så att vi tänkte vi skulle erbjuda det här på några filmer. Vi vet det kanske är andra som uppskattar det också. Så det får ni gärna kommentera om ni har någon synpunkt på det, om ni tycker att det är bra eller. Ja. Så. Sen kan vi berätta en sak till också när vi ändå sitter här och pratar. Och det är ju att nu har vi fått en liten tidsfrist för den här resan. Ja, vi har fått det, ja. Vi har fått
en tid. Per har fått en tid. Jag har fått en tid, äntligen. För starroperationen. Nu ska jag se bra ut. Ja. Och det är sista augusti. Ja, då lär vi vara hemma. I Uppsala-trakten. Ja, hemma. Nu sa jag hemma också, det var inte meningen. Ja, och som det ser ut nu då så idag är det 1 augusti. Och på vägen hem så ska vi förbi och hälsa på båda mina föräldrar. En i södra Norge och en i Värmland. Japp. Så att det innebär att vi har kanske 2 veckor på oss att ta oss ner till södra Norge då. Jajamän. Så vi hinner liksom förbi och åka på tvärs av Sverige sen. Så är det. Så vi kanske inte hinner stanna lika mycket som vi hade tänkt från början, men ja, nej, men det är jättebra att du har fått en tid. Ja, och vi har haft en jättebra resa så långt. Så alltså att, det stora målet var ju Finnmark. Ja. Och det har vi klarat av. Så att, eller vi har gjort det redan. Så att, ja. Så det blir lite transport nu neråt. det lär bli det. Ja. Vi åker inte så långa dagar. Jag jobbar 2 timmar om dagen. Förutom att vi håller på med YouTube och andra sociala medier och vill se och uppleva. Så då blir det inte så långa åksträckor heller. För vi vill ju ha någonting kvar av dagen när vi kommer fram liksom. Precis. Ja, nu har vi åkt nationalturistväg Senja norrut till Mefjordvær. Och här är det underbart väder. Lite längre där borta så finns det en rastplats där det finns tömningsstationer och dass. Och här bakom finns det en topp vi ska bestiga. Den är 76 meter hög och det går en 2 kilometers vandringsslinga som går upp på toppen där. Jag ska bara låta middagen sjunka lite först. Ja, nu har vi påbörjat våran expedition här. Vi skulle ha haft mikrofonerna. Det går en 2 kilometers slinga här runt och upp på det här berget. Men vi hittar inte riktigt stigen.
Ja, vi girade runt här nere och letade efter stigen, men sen så fick vi syn på räcket här. Så stigen gick inte alls där nere, utan den går här uppe längs kanten. Nu ska vi snart runda här borta. Det var en ganska oländig stig. Här tycker de att gå med stavar då. Det är fan, det är som en base. Oj. Och sönder. 2 varv i morgon, eller vad sa du? Ja, 3. 3? I regnet? Ja. Det blir ännu värre. Ja, det ska vara utfodring. Ja, då har vi kommit till spetsen längst bort från där vi står parkerat. Nu är det väl Island, Grönland, USA eller någonting nästa. Och nu har vi gått på skuggsidan av fjället, men nu får vi solen igen. Och vi ska upp här. Japp. Bergsbestigaren. Det var inte så farligt. Nej, det där går fint. Det går ju räcke hela vägen. Ja, lite oländig stig bara, så får man få ta det lugnt och se vart man sätter fötterna någonstans. De här är guld för mig, annars hade det inte gått. Nej, du är... Jag måste ha stabilt. Ja, nu blir det många filmstopp för att hämta andan. Här var det brant. Jag fick upp farten här. Och jag är en hummer. Äntligen, toppen i sikte. Det var en brant slutning. Men belöningen. Ja, nu står vi på toppen av det här berget i Medfjordvär. Det är själva samhället. Man kommer längs vägen längs berget här borta. Och här nere finns det parkering med dass. Där står det 2, 4, 6, 8, 9 husbilar och en husvagn nu. Och här nere är en till parkeringsyta och där står vi. Där står vi 2 personbilar med kanoter på taket och 5 husbilar plåtisar. Toppen var på 76 meter eller något sånt. Där står vi. Med de här vyerna. Det gör absolut inte ont i det här vädret. Och här finns det en till stor parkering av vad som ser ut som ett vindskydd. Jag vet inte vad de fastboende säger om man kör dit, men det blir som på baksidan av fjället då, kan man säga. Nu ska vi ta det lugnt ner här och spara våra knän så gott det går i brantan. Ja, nästan ner igen. Ja, det var berget det. Fått igen andan utförsbacken. Men ansiktsfärgen tar nog resten av kvällen i alla fall. Det blir så varmt när jag går upp för och solen och allt möjligt här. Ja, där uppe var vi. Ja. Uppe på toppen där. Den toppen var vi på. Ja. Och nu har vi en liten bit kvar på stigen här. Vägen. Ja. Den här vägen går upp till den parkeringsytan som jag visade där uppifrån. Och precis när vi kom ner på stigen här, då stod det en skylt att man var välkommen att stå där med husbil. Man skulle vipsa 100 kronor till idrottslaget, tror jag det stod. Det fanns inget alternativ till hur man kunde betala. Men vi har inte sett några sådana skyltar där nere som vi står. Nej. Så tills någon kommer och säger något så
Kommer inte vi betala något eller tills vi ser en skylt. Ja. Fin promenad, skönt att röra lite på sig för imorgon ska det regna. Ja. Då blir det jobbardag i husbilen innan vi åker tillbaka igen. Ja. Det var en fin tur. Lite nya muskler tror jag som kom till användning här. Ja, får lida lite imorgon. Ja då, det går fint. Ja. Och här kommer det med vatten. Här kommer hon med vatten. Vad gör jag inte för din skull? Ja, min skull. Ja, det var du som ville duscha. Det vi gillar med att ha kannan med lock är att vi kan ha med oss 10 liter extra i den här kannan. Ja. Sen kan man verkligen fylla den till randen när man behöver använda den för att hämta. Ja. Sista kvällen på Senja verkar det som. Ja, det blir det. Ja, vi ska väl inte säga att vi har blivit besvikna, men det har väl inte imponerat så jättemycket på oss. Kanske hade lite större förväntningar. Ja, det var lite, vägarna var sämre än vad de har varit på andra sådana här avstickare vi har gjort. Med lite vägarbeten och dålig asfalt och sånt. Nu pratar vi inte att det är smalt och svängigt, för det förväntar vi. Ja, Men kvaliteten kanske. och sen, visst finns det fina utsiktspunkter och jättefina vyer. Men det kanske inte är så jättevackert de sträckorna vi har kört. Nej, Så eller kanske, hur? jag vet inte, vi kanske är bortskämda vi som kommer uppifrån. Precis. Men så vi känner väl att så länge inte vi kan köra runt ön och det blir mycket fram och tillbaka, Ja, så får det här räcka för den här gången. vi får göra det. Och vi räknar på det, vi har 160 mil hem till min mamma. 20 mil om dagen, så har vi att göra någon veckas tid. Och vi behöver vara där om ett par veckor, nu som vi börjar få lite deadlines med på härstar-operation och så. Precis. Och vi behöver stanna och tvätta kläder och vi ska jobba längs vägen. Och, ja. Så vi känner att vi är lite långt undan målet. Så vi känner att vi behöver dra oss lite söderut nu också. Det börjar brinna lite. Inte riktigt. Nej då. Vi känner ingen stress, men vi vill röra oss lite. Ja. God morgon. Sista dagen här ute på Senja. Och då visar sig Senja på sin vackraste sida. Härligt väder. Här är fjorden. Vi ska börja packa ihop och dra oss härifrån. Mot fastlandet igen. Sista förberedelserna. Måste diskas lite. Diska ska vi göra. Eller vi. Det är jag. Per torkar då. Det torkar snart, ja. Så att, ja. Vi får säga hej till omgivningarna här. Det är storslaget. Det är jättefint. Och berget som vi var uppe på häromdagen. Ända upp. Så då drar vi in mot fastlandet. Tack Senja för den här gången. Ja, tack sen för den här gången. Vi kommer tillbaka. Det tror jag. Ja, Ja. vi känner bara att det räcker just nu. Ja.